heter Håkan Andersson, jobbar för Detroit Red Wings som Europascout, 44 år gammal, bor i Stockholm. Och jag heter Kjell Larsson och jobbar för Columbus Blue Jackets och är aningens äldre. Jag har ju tränat både Tre Kronor och alla de här juniorlandslagen som ni siktar på att komma till nu. Jag har tränat en gång i tiden och sen har jag varit utomlands och tränat franska landslaget i 8 år. Och gjort några olympiader med dem också då, så att en knäskada ställde till det för mig som spelare, men nästan så jag blev glad för den eftersom jag då satsade mer på coaching och tränarjobbet innan jag nu blev scout. Vad är det roligaste och vad är det tråkigaste med att jobba som hockeyscout? Jag tycker att det är väldigt roligt att se på hockey och försöka hitta spelare som kan spela. Jag har jobbat med det här jobbet i 19 år nu och jag tycker fortfarande det är jättekul. Det tråkiga är att vara borta från familjen. Det svider lite. Och sen kan det vara tillfälligt tråkigt och plan som blir försenade, man missar plan, man får inte komma hem när man vill åka hem och så vidare. Det är ju ingen jättegrej, men... Det är ju just det här resandet som ibland kan tära lite grann och känna vad gör jag här ungefär när man är ute och tittar på en match långt i Ryssland och så vidare. Men jag måste säga, även om jag har jobbat med det här i hela mitt liv, så längtar man nästan till nästa match hela tiden. Så att jag brinner för att gå och titta på hockeymatcher. Och det är jag glad för. Det gör det här jobbet så mycket enklare. En tråkig sak kan vara om man åker långt, vare sig det flyger eller kör bil länge, och så den spelare man ville titta på inte får spela eller blir skadad i första bytet. Då kan det vara också, det är bara tillfället, men det kan vara lite tråkigt. Ja, det har faktiskt hänt flera gånger. Och då tycker man att... Man har rest in till Ryssland, tar ett par dagar och så kommer man dit så får de spela ett byte. Och sen om det är dåligt väder och sånt här också som gör att resan blir, faktiskt kan bli obehaglig ibland. Då tycker man ju att man utsätter sig för väldigt mycket. Men i det stora hela så är det ett jättetrevligt jobb. Håkan, du har arbetat som fiskeguide. Vilka har du lyckats fånga till Detroit och vem är din största fisk? Vi har ju draftat ett antal europeer till Detroit. De som jag har varit involverad i, det är väl då från Ryssland, Pavel Datsyuk. Det är ett par andra killar som heter Kuznetsov och Butsayev som har spelat lite i NHL också, som var draftade av Detroit. Sen är det ju ett gäng svenskar då. En finne, Valtteri Filppula, spelar där. Och svenskarna så är det ju Holmström, Zetterberg, Kronvall, Fransén, Jonathan Eriksson, Micke Samuelsson var en kille vi signade på sidan om, och Niklas Isen var draftad innan jag började jobba. Så det där är väl de spelarna som jag har varit med om att drafta i Detroit. Jag kan ha glömt någon nu, jag vet inte riktigt. Detroit är det stora svensklaget i NHL, ska vi veta. Och Håkan ligger ju bakom väldigt många utav de här spelarna som nu gör succé där borta. För Columbus del så har jag varit inblandad lite grann i de ryska spelarna som Sherdev, och vi har en ung kille som är på gång som heter Filatov som vi tror väldigt mycket på. En tjeck, Voracek, som nu är mer eller mindre etablerad i vårt lag också, som spelar väldigt bra. Och bland svenskar så var jag med på Joakim Lindström som tyvärr inte spelar hos oss nu utan blev tradad till Phoenix. Och jag hoppas att han ska lyckas bra även där i det laget. Håkan, du har arbetat för Detroit Red Wings sedan 1990, stämmer det? Du har tre Stanley Cup-ringar. Fyra. Fyra till och med. Hur känns det? Det känns underbart. Det är väldigt speciellt. Det är jättekul jobb det här. Det är en verklig krydda när det går bra för laget. Och man får vara med och se och spela i slutspel och vinna, roligast av allt. Jag har ju jobbat bara 8 år med Columbus, men jag har aldrig känt den där tillfredsställelsen någon gång. Ännu? Och inte vet jag om jag får göra det heller, men jag kan tänka mig att det kan vara... Ja, det är fantastiskt. Känsla.